Sådär, då är klockan 3:30. Jag hoppas att ni hör mig bra. Jag ska bara stänga av ekot här från studion på Glerups. Idag ska vi träffas här för att prata om det viktigaste någonsin faktiskt. Det är vår absolut största satsning någonsin på vård- och omsorgsprogrammet. Så att det är det som är i fokus idag. Jag heter Lotta Persson och jag jobbar här på Glerup som processledare med olika utbildningsstöd. Och med mig har jag min kollega. Ja, precis. Stina Wilkvist heter jag och jag är läromedelsutvecklare för just vård och omsorg. Precis. Så tillsammans ska vi försöka ge er de allra bästa tipsen med de här alldeles nya läromedlen. Men innan dess så vill jag gärna säga att du har möjlighet idag att ställa de frågor du har funderingar kring. Och gör det gärna under tiden du lyssnar i chatten. Idag sitter våra kollegor Matilda och Claudia med oss i chatten. Och en del saker kan de kanske besvara direkt. Andra saker kan vi återkomma till mot slutet av presentationen. Så ställ så många frågor du vill så ska vi göra vårt allra bästa för att bemöta dem. Och vi kan ju säga att vi har ju fått in lite frågor också när ni har anmält er som vi också kommer ta upp. Exakt, och tanken är ju då att vi har ju bakat in det lite i presentationen sådär, så att förhoppningsvis så blir det svar på åtminstone de vanligaste frågorna. Ni har ju redan upptäckt att vi sitter i Zoom såklart, så vill du nu justera din bild mellan den presentation vi snart ska starta och bilden på mig och Stina, så kan ni dra lite grann i mittlinjen mellan dem när jag startar presentationen. Och så ska jag också säga att vi spelar in den här webbträffen så att vi kan visa den i efterhand för de som inte har möjlighet att se den idag. Ingen av er kommer att synas i den inspelningen, så att, men jag vill ändå gärna informera om det. Med det sagt, Stina, så ja. Tänker jag att vi ger oss på det vi skulle göra här idag. Nämligen titta på, inte på den här bilden en gång till, vill vi inte göra, utan vi hoppar över den. Oj, nu blir det lite fort. Vi ska starta här för, jag sa inledningsvis, den viktigaste webbträffen någonsin. Och vi menar ju lite av det vi säger också, för vi tycker faktiskt att det här är otroligt viktigt med vård- och omsorgsutbildningen. 14 nya läromedel. Precis, för att ni vet ju att det där är nya ämnesplaner som har börjat gälla nu 1 juli. Och vi har ju jobbat stenhårt här under ganska lång tid för att få fram nya läromedel till de här nya ämnes- och kursplanerna. Och 14 stycken har vi ju tagit fram. Ni ser omslagen här. Visst är de fina? Ja, de är jättefina. Man ser ju att det verkligen är en helhet. Precis, och det är en helhet för de är utformade på samma sätt, alla 14 stycken. Så att man ska kunna känna igen sig i läromedel både som elev och lärare. Precis, och det kommer vi strax se. Ja. Men du, jag spontant bara, omfång och lite så här, hur har man tänkt? Ja men precis, det är ju nya ämnesplaner och i många ämnesplaner så finns det kurs 1 och kurs 2. Och de är uppbyggda på poäng, precis som vanligt. Och där är, de flesta är ju 100 poäng förutom då anatomi och fysiologi. För då har vi anatomi och fysiologi 1 som är 50 poäng och anatomi och fysiologi 2 som är på 50 poäng. Så om du bläddrar en slide precis så ser ni de här igen, alla våra läromedel. Och då har vi ju ett läromedel för varje kurs. Förutom då där i anatomi och fysiologi, för där har vi ju en 1+2. Mm. Eftersom de är 50 plus 50 så har vi slagit ihop dem. Och med det sagt vill jag säga att vi kommer med anatomi och fysiologi 2 under 2022. Mm. För vi har fått en del önskemål om det. Så utifrån hur många poäng det är så har vi fyllt stoffet med det centrala innehåll som finns i kursen. Precis. Så alla de här 14 är igång. Alla är här redan förutom funktionsförmåga 2 som kommer under 2022. Precis. 14 nya läromedel, det är ganska mycket.
får man säga. Ja, precis. Och då tänker jag så här, hur tar man fram 14 nya läromedel? Och då är det ju viktigt att man såklart inte är ensam med det arbetet. Nej, och då har ni ju, du har inte varit ensam med det arbetet. Nej. Tack och lov. Nej, utan vi är ju 5 redaktörer här på Glerups som jobbar med de här läromedlen. Vi är ungefär 10 författare som har skrivit, några författare har skrivit ihop, några har skrivit ensamma och sådär. Och jobbat med innehållet då från ämnes- och kursplanerna. Och sen så jobbar vi ju mycket med språket. Vi kommer gå in på det lite senare. Men vi har haft med oss lärare som undervisar på SFI för att titta på språket och se hur vi uttrycker oss så att det ska passa. Och sen har vi också ett gäng granskare som läser och granskar innehållet så att det blir korrekt, det som står. Och vi har haft med oss väldigt många granskare under den här processen som har hjälpt oss liksom i hela delen. Dels från när vi har tagit fram utifrån de centrala innehållen, är det här man behöver ha kunskapsstoff kring. Och också sen när läromedlet har varit mer färdigt, stämmer allting eller har vi liksom skrivit fel någonstans? Så vi har varit mellan 3 och 7 granskare och då är det lärare som undervisar på inom vård och omsorg, antingen på vux eller på gymnasiet. Och det är ju också en trygghet, för det är ju att säkerställa kvalitet verkligen. Och så. Och sen har ni ju jobbat mot någonting som vi inte riktigt har vetat heller, men Skolverket har inte kanske varit helt tydliga men i hur det ska bli sådär. Så att styrkan i ett stort team som kan bidra med olika perspektiv och se till så att det här blir läromedel av hög kvalitet. Precis. Så. Toppen. Du, så här ser det ut. Lite blandad. Hur ska man tolka denna bild? Nej, men precis. Vi har ju då en elevbok, alltså en fysisk bok. Och sen har vi då en digital variant, en elevlicens där man får det digitalt helt enkelt. Och sen har vi då lärarstöd, då har vi en lärarhandledning. Det är ju då också en fysisk variant eller ett digitalt lärarstöd. Precis. Och då kan man ju välja hur man vill egentligen som skola, hur man vill lägga upp det. Välja det som passar ert arbetssätt bäst. Precis. Helt enkelt. Så att, det är ju egentligen samma gedigna innehåll, men lite olika blir det ju beroende på om det är tryckt eller om det är en digital licens. Lite olika material men samma innehåll, stoff så att säga. Ja, precis. Exakt, och vi har lite olika fokus i de här läromedlen. För några saker har varit väldigt viktiga när vi har plockat fram den här serien. Till exempel. Ja, precis. Vi har en väldigt tydlig koppling till det centrala innehållet från Skolverkets kursplaner. Och det har vi alltid, men vi har gjort det, försökt göra det ännu tydligare och ännu lättare att se. Liksom, vi ska gå in och visa lite senare hur det ser ut. Precis, så att man känner sig trygg med att det här är med tydlig koppling till styrdokumentet. Precis. Och sen, vad nämnde du språket tidigare? Mm. Och det är någonting vi har jobbat väldigt mycket med på olika sätt i de här läromedlen. Dels vill vi ha ett tillgängligt språk som tilltalar både vuxna och ungdomar, för att det är ju väldigt många som läser både på vux och på gymnasiet. Ja, det är en bred målgrupp. Väldigt bred. Och då behöver du finnas tilltalad. Det får inte bli för barnsligt och inte för svårt, utan det ska vara liksom ett tillgängligt språk. Superviktigt. Och en annan princip har ju varit det språkutvecklande. Mm, precis. För det är många som behöver jobba med sitt språk som läser på vård och omsorg när vi har frågat runt och sådär. Och då har vi gjort det på olika sätt. Till exempel genom centrala begrepp och ordlistor och olika typer av frågor som vi också kommer visa snart. Det är ju för sig många gymnasieungdomar som behöver jobba med sitt språk. Absolut. Det är viktigt att man har tagit ett helhetsgrepp på den här serien så att det blir ett tydligt samlat grepp oavsett kurs. Precis. Yes, och sen har vi ett bra samarbete faktiskt. Mm. Kan du berätta lite om det? Ja, men precis. Vi har ett samarbete med inläsningstjänst där vi har gjort ungefär 50 stycken begreppafilmer. Och det är då korta filmer som tar upp anatomi och fysiologi eller centrala begrepp eller sjukdomslära. Och de ligger också inbäddade i våra digitala läromedel. Mm. Så väljer du den digitala varianten så har du filmen i själva läromedlet. Annars får man gå till sin licens på inläsningstjänst och hitta filmerna där. Men vi har ju också varit med och tagit fram de här filmerna. Precis. Så vi har jobbat tillsammans med
på många olika sätt med det. Med inläsningstjänst. Ett mycket bra samarbete som vi är stolta över. Ska vi ta ett litet exempel, Stina? För jag tänker att det är också bra att vi visar tydligt hur vi tänker. Och här har vi ju då, när vi har de här olika fokusen, så har vi ju valt att lägga både en tryckt variant och en digital variant på bilden här, så ni kan se dem parallellt. Och en sak som ni har jobbat med, som du nämnde, var ju det här med en tydlig koppling till det centrala innehållet och hur det kan se ut. Ja, men precis. Så att den ena delen där, det är det tryckta läromedlet. Och då, ja, det kommer en liten inledning och sen punktform vad kapitlet tar upp. Och sen så ser ni tydligt kopplingen där, som är den här röda ringen till det centrala innehållet. Alltså det som står i kursplanen. Och i den digitala varianten? Precis, det är likadant. Där är det i den här gröna rutan, så ser ni också samma text, kopplingen till det centrala innehållet. Så man får det direkt i början på kapitlet, så att man vet vad det kommer ta upp utifrån kursplanen. Så man kan säga att vad gäller texten, så det som skiljer det tryckta läromedlet från det digitala läromedlet, det är samma ord så att säga, men formgivningen är lite olika, men man får samma goda innehållsfunktion. Precis. Mm. En annan sak som vi nämnde alldeles nyss var ju det här viktiga med språkutvecklande arbetssätt som man behöver till den här, egentligen behöver man det till alla elever precis som jag sa, men just elevgruppen i vård och omsorg, att man kanske behöver jobba tydligt med språk och kunskap tillsammans. Lite exempel på det. Ja, precis. Då har vi den tryckta varianten här, och det här är också precis efter inledningen, så kommer det några centrala begrepp. Och precis där i den här röda cirkeln så står det då ett begrepp och så står det en kort förklaring till begreppen. Och samma sak i den digitala där då, så är begreppen precis i början efter inledningen. Och de här begreppen tänker vi är bra om eleverna liksom pratar om eller lär sig innan de börjar läsa kapitlet, för att de behöver liksom ha med sig vad det betyder för att kunna ta till sig innehållet på bästa sätt. Det är helt enkelt en del av förförståelsen. Ja, så att börja och inte hoppa över inledningskapitlet, utan faktiskt börja där med förförståelse och liksom börja lärandet redan där. Exakt. Det är ett bra tips. En annan sak med språkutveckling är ju de här orden att öva på, som är ju, det är en rätt avancerad, ska jag säga rätt eller lätt skånskt, en ganska avancerad utbildning vård och omsorg, får man ju säga. Så det är ganska mycket svåra ord och begrepp. Så vi backar. Så att, ja, precis. Och det är ju precis det som är liksom utmaningen, tycker vi i vård och omsorg, att det är svåra saker de ska lära sig, och det är mycket begrepp och termer som man behöver kunna när man går ut och jobbar. Så de kan vi inte ta bort. Däremot så är det, behöver vi hjälpa, eller vi vill hjälpa till att hitta sätt för att eleverna ska lära sig de här termerna. Så i slutet på varje kapitel så har vi då en längre ordlista som vi kallar ord att öva på. Och här ser ni både i den tryckta och i den digitala. Och det finns i alla våra läromedel, ser ju likadana ut. Så här ser ni två olika läromedel, men de ser precis lika, liksom, samma upplägg. Mm. Och nu kan man ju få intrycket av att liksom, träna på ord, att det är någon form av gloslista. Och visst, det är mycket, det tillhör ju lärandet, men det tillhör ju också lärandet att man ska kunna använda de här orden, precis, i ett sammanhang. Så att man använder dem inte som en gloslista bara, utan att man tränar på. Såklart att, precis, äga sitt yrkesspråk. Och därför har vi också valt att skriva ut en förklaring vad de innebär. Mm. För det har vi också fått frågor om, och den har de utan förklaring. Mm. Men det är en del av lärandet. Precis. Exakt. Ord att öva på i fokus. Ja. En liten passus till er som tänker att ni vill välja det digitala läromedlet. Som sagt, återigen, det är samma goda kvalitativa innehåll, men det digitala läromedlet är lite större. Vanligtvis så kan man ju också säga att när man köper in ett tryckt läromedel så brukar kanske eleverna inte alltid få lov att behålla dem, såvida inte eleven på komvux såklart köper det själv, och att stryka under eller så. Men i det digitala läromedlet kan man stryka under och anteckna för att liksom sakta ner sin läsning och jobba med sin djupläsning.
Och jag vill bara ge en liten kort, liksom, jobbar man språkutvecklande och använder digitala läromedel, kan man använda det lilla markera-verktyget, till exempel för att markera rubriker och sammanfatta det man har läst med sina egna ord, eller att markera ord och ställa frågor på saker att man vill ta reda på mer om, eller om eleven bara helt enkelt slår upp och förklarar de begrepp som man inte förstår med sina egna ord, eller om man som på många är på vård och omsorg, att man har ett annat modersmål, att man också har möjlighet att jobba på sitt starkaste språk. Så det digitala läromedlet innehåller en del funktioner som är pedagogiskt fördelaktiga. Så väljer du det, så jobba gärna aktivt i texten. Och jobbar du med boken, så får ju eleven stryka under om det är egen bok, eget läromedel. Ja, annars får man anteckna till sidan. Men det digitala är en dynamisk arbetsyta. Ja, men frågetyper. Ja. Det finns ganska mycket frågor. Ja, men precis. Och det är också det här, för att öka förståelsen för vad man faktiskt har läst, så har vi jobbat med olika typer av frågor. Vi har någonting som kallas Förstod du? Och det är enklare, mer faktabetonade frågor som står i det tryckta, står det i marginalen, och i det digitala står det efter liksom varje stycke. Så det är egentligen bara en faktakoll. Vet jag vad det är jag har läst? Har jag förstått det jag har läst? Kommer då och då, så att man kan stanna upp och liksom reflektera. Kommer ganska ofta. Mm. För att hela tiden liksom se till att man är med på det man har lärt sig eller läst. Mm. En annan frågetyp kring en reflektion. Mm. Precis, för det är en annan förmåga som är viktig inom vård och omsorg. Det är att kunna reflektera. Så att vi har något vi kallar då för just reflektera. Och det är också frågor insprängt i texten, både i den tryckta och det digitala. Och det är lite mer reflekterande. Har jag själv varit med om någonting? Hur skulle det vara om det vore så här istället? Och så vidare. Så att man får liksom tänka till. Det kan man ju göra själv, men man kan också använda dem som diskussionsfrågor. Jag ska precis säga det. Är toppen att jobba tillsammans med de här sakerna. Mm. Precis. Mm. Det finns också en annan frågetyp. Mm. Som, nu har vi valt ett digitalt läromedel som exempel här. Men, precis, mm. Och det är ju instuderingsfrågor. Och de har vi försökt göra lite mer resonerande och analyserande, så att vi ska liksom kunna ge möjlighet att nå alla kunskapskrav om man vill det. Och här är ju då det digitala. Då kan man ju välja att antingen jobba med frågorna som de står där rakt upp och ner. Och i det digitala kan man också skriva dem i den här rutan som ni ser. Och då kan man få ett mallsvar, alltså ett svar där författarna har skrivit ett svar på frågan. Och det har vi också fått fråga kring, om vi kan, varför vi har mallsvar. Mm. Och det är ju för vi tänker också att det här är en del av lärandet. För att eleverna liksom ska kunna följa sina egna svar och se om de har förstått det rätt. Precis, så har man elever som bara trycker fram mallsvaret och kopierar och klistrar in, så får man ha en pedagogisk diskussion om att det gynnar inte ditt lärande så bra. Sådär. Visst, det kan vara en utmaning, men det är också en fördel såklart. Så att, ja. En annan sak som vi också pratade om inledningsvis, det är det här med det flerspråkiga stödet. Och det flerspråkiga stödet finns på flera olika sätt. För i det digitala läromedlet så finns det en liten översättningsfunktion, så man kan markera ord och slå upp på 17 olika språk. Men i det digitala läromedlet så pratar vi också om de här filmerna från inläsningstjänst. Precis. Och de hittar du enkelt. Har du ett digitalt läromedel hittar du det i innehållsförteckningen. Och vi har ju tittat här, om vi tittar kapitel 1 kring människokroppens uppbyggnad, så har vi en inledning, en fallbeskrivning, och sen börjar liksom kapitel 1 med cell och vävnader. Och där under ligger filmerna, och de här begreppafilmerna är ju egentligen, ska man säga, också en del av förförståelsen. De hanterar de centrala begreppen och bäddar in dem i ett sammanhang. Och har man ett digitalt läromedel så ligger begreppafilmen här. Och har man ett tryckt läromedel så får man gå till inläsningstjänst sida. För där ligger de ju också. Precis. Det du dock behöver är ju ett avtal med inläsningstjänst. Även om du har våra licenser så att säga. Och har du det, ett avtal med begreppa, så kan du få de här filmerna på 6 olika språk. Både i text och i tal så att säga. Och har du inte avtal
med inläsningstjänst så finns filmen givetvis där ändå, men på svenska. På svenska. Så att det stödet finns i alla fall, men har du många flerspråkiga elever på skolan, så oavsett om du har tryckt eller digitalt material och ska hämta filmen i läromedlet eller på inläsningstjänst, så behöver du ha avtal med Begreppa. Var jag tydlig där? Det tycker jag. Ja, vad bra. Så att vi förklarar det tydligt. En annan fråga, Stina, som vi har fått handlar lite grann om lärarmaterialet. Mm. Vad kan man tänka och förvänta sig här? Ja, men precis. Vi har ju lärarmaterial då, dels en digital variant och dels en tryckt variant. Och här visar vi då. Ska vi bara säga det om den digitala varianten, att köper du en lärarlicens så har du din lärarhandledning och elevbok i samma, på samma ställe så att säga. Mm. Precis, och här visar vi då den digitala varianten. Och ni ser var man kan klicka då för att få upp den. Och då finns det ju lite olika saker i det här materialet också. Den följer ju elevmaterialet, både den tryckta lärarhandledningen och den digitala lärarhandledningen. Så att det är samma kapitelstruktur och så vidare. Vi har ett utökat stöd för språkutveckling i både det tryckta och det digitala, som ni kan se här. För är det självklart att man som lärare på vård och omsorg är bekant med och jobbar mycket med ett språkutvecklande arbetssätt? Vi säger det som en självklarhet. Mm. Alltså, lärarna på vård och omsorg är ju generellt de bästa lärarna, vill jag bara säga. Såklart. Och jobbar med det svåraste området, vill jag också säga. Och det är klurigt att jobba med språket, för att det är ju många elever och studerande som har ett annat modersmål än svenska till exempel, eller som har liksom andra svårigheter och behöver träna språket. Så jag vet att många lärare behöver jobba språkutvecklande, och många gör det redan jättebra på olika sätt och vis. De har vi ju tagit hjälp av när vi har gjort det här stödet, såklart. Men det kan också vara lite skönt att ha ett stöd ifall man inte är så van vid att jobba språkutvecklande. Så finns det lite tips och tricks här. Lite grann hur man kan göra, är det innehåller? Ja. Lite tips på olika arbetsmetoder. Precis, mm. Precis. Vad bra. Vad innehåller lärarmaterialet mer? Mm. Det innehåller olika lektionsplaneringar och det innehåller uppgifter, fallbeskrivningar och kopieringsunderlag. Till exempel sådana här anatomiska bilder. Som, de är ju bra. Alltså. Ja, de är bra, absolut. Mm. Och vi har fått många kommentarer om att det är önskvärt att ha i lärarhandledningen, både det digitala och det tryckta. Så den finns ju både och. Mm. Så där, här finns liksom stöd på olika sätt. Och vi har ju jobbat nu stenhårt såklart med att få till alla de här 14 läromedel. Vi har haft fokus på elevmaterialet, så att det ska bli klart, för att 1 juli behöver vi ju komma ut, för att många vuxenutbildningar startar ju med nya kurser redan 1 juli. Så många läromedel och så många kurser, så ja, det är nog bra att sätta prio på elevboken. Ja, precis. Mm. Så där har vi haft vårt prio, och sen har vi då fortsatt med det här lärarmaterialet, och de flesta lärarmaterialen är klara, men där är några som fortfarande är under uppbyggnad. Och är det så att du som lärare har då köpt en lärarlicens och saknar specifika lärarmaterialet, så mejla mig. Så ska jag se om vi kan lösa det på något sätt. Mm. För det kan ju vara så att man behöver det nu och inte om en vecka. Mm. Så det är helt okej. Bara mejla mig. Ni får mina kontaktuppgifter senare. Så ska jag hjälpa till. Precis. Ja, men det är viktigt med både också att säga, såklart. Både lärarstödet och elevinnehållet. Yes, någonting mer vi vill säga om extra materialet, Stina? Nej, jag tror inte det. Vi är klara med det. Det händer ju ganska mycket nytt här. Vi säger 14 nya läromedel. Det mesta är klart. Något kommer efterhand. Ett läromedel står inte heller stilla. Det utvecklas. Precis. Hela tiden. Och det kanske tillkommer saker och så. Och om man inte vill missa någon information, så finns det ju ett par väldigt bra saker att göra. Mm. Dels så kan man titta på smakprov på glas.se. Mm. Var hittar vi dem? Ja, då går man in på vår hemsida på vård och omsorg, så, och till exempel då omvårdnad 1.
klickar man upp så finns det en knapp som är prova. Så kan man komma in på smakprov och då ser man ett kapitel. Och då kan man se hela uppbyggnaden från start till slut. Det gäller även lärarhandledningar och så. Så att, gör gärna det om du inte redan har gjort det. Prova gratis kan man göra. Och inte minst gäller ju det om man vill prova ett digitalt läromedel. Så kan man prova gratis 30 dagar. Det hittar ni också länkar på grevs.se. Och för att inte missa information så kan man också prenumerera på nyhetsbrev som är specifikt för vård och omsorg såklart. Och det absolut bästa supertipset egentligen, i alla fall det snabbaste sättet att få information från oss, det är att gå med i vår Facebookgrupp Glerups vård och omsorg. Det är ju lättast att publicera på Facebook, det går ju ut direkt liksom. Så att har du Facebook och vill veta vad som händer hos oss så gå med där. Och vi, där gör vi lite olika saker, vi lägger också ut lite olika material och så som många lite material, lite tips, lite nyheter, lite information om en webbträffar eller annat. Ja. Ja, massor med bra grejer. Och du har ju också förstås möjlighet att ställa frågor i vård- och omsorgsgruppen. Och kanske hittar du en kollega någonstans i landet som jobbar med samma läromedel och man kan tipsa varandra eller så. Precis. Precis. Så att gå till den Facebookgruppen. Annars så tänker vi, hemsidan sa vi, glerups.se, där hittar ni all information om både tryckta och digitala läromedel. Sen har vi vår absoluta guldgruva på Glerups, nämligen kundsupporten. Mm, verkligen. Så om ni har allmänna frågor om saker och ting, tveka aldrig att ta kontakt med dem. Och sen så har vi ju dig, Stina, som är experten på vård och omsorg. Precis. Så mejla mig gärna om ni har några frågor, tankar, funderingar. Jag är jätteintresserad av att höra hur det går med de här nya läromedlen, vad ni tycker funkar bra, om ni saknar någonting, både digitalt och tryckt. Så jag vill jättegärna ha kontakt med så många som möjligt. Så att mejla mig gärna nu om när ni har börjat och liksom eleverna har börjat kanske utvärdera materialet lite och sådär. Så all kontakt välkomnar jag till 100%. Mm. Så tveka inte att höra av er till oss. Säger vi så här, stort tack för att ni var här idag och lyssnade på oss. Precis. Tack så mycket. Hej hej.